Hej! Nu tänkte jag visa er hur man kan göra en snygg samplantering med lökar och perenner. Och då har jag valt tulpaner, narcisser och akelia. Akelia har man oftast i sin trädgård och de fröar ju av sig så man kan hitta några plantor. Och det har jag gjort, 3 små akeliaplantor. Men här i spannen har jag fyllt med jord. Jag har 15 cm upp till kanten. Och så börjar jag med lite benmjöl så att det blir lite näring till lökarna. Och sen sätter jag tulpanerna och narcisserna tillsammans på samma djup. De här lökarna är ju ganska så stora. Så de behöver ungefär 3 gånger sin storlek när det gäller djupet. Så jag skulle rekommendera 15 cm. Då sätter jag dem ganska så tätt. Jag sätter varannan tulpan och varannan narciss. Och jag sätter tulpanen med toppen uppåt. Och det gör jag på alla. För jag vill att alla ska blomma samtidigt. Men man kan sätta dem upp och ner också om man vill. Det var tulpanerna och där har jag valt en mörk vinröd tulpan. Och så har jag valt vita narcisser. Och de här ska då blomma samtidigt. Och när man håller på med sina planteringar så är det jätteviktigt att man läser på förpackningen när de ska blomma. Om man vill ha dem att blomma samtidigt eller om man vill ha dem att de blommar omlott vid 2 olika tillfällen. Och det här var nog precis vad som fick plats. Jag sätter lökarna mycket tätare i krukan än vad jag gör i rabatten. Och det gör jag för att det ska bli stadigt. Och så fyller jag på så mycket jord så att lökarna inte syns. Nu är de helt täckta. Och så tar jag mina små akelejer. Och jag tänker inte vattna den här krukan för jag känner att jorden är ganska så fuktig. Och krukan ska stå i mitt kallväxthus och där blir det ganska så fuktigt. Lökar vill inte ha det för blött. Och är det så att det verkar vara lite torrt så kan man vattna en aningens. Och så får den här krukan stå i kallväxthuset hela vintern. Och så lyfter jag fram den till våren. Och jag lovar er att det här är en supersnygg plantering. Det finns fler perenner man kan använda såsom alonrot. Och alonrot finns i så många olika varianter. Och en som är otroligt fin tillsammans med lökar så är det brunnäva. Så ut och gräv upp lite i era rabatter. Lycka till!